Så jag spenderade precis $99 på en livstidslicens för en musik- och ljudeffektstjänst som är såld av exakt samma företag som säljer Create Studio. Och Create Studio är jag ju väldigt nöjd med, så jag tänkte att det här var värt ett försök. Jag gillar livstidslicenser som ni vet, och musik- och ljudeffekter har man ju alltid väldigt mycket nytta av. Nu för tiden så kommer ju många animeringsprogram med sitt eget ljud- och musikbibliotek. Sen finns det ju saker som Bensound som har gratis musik med attribuering. Eller Mixkit som både har gratis musik och ljudeffekter utan attribuering. Så det här är ju inte absolut nödvändigt. Men jag gör ju ändå väldigt mycket video till väldigt många olika kunder. Och det är 30 dagar pengarna tillbaka garanti. Så låt oss titta på vad jag har köpt och se om vi tror att det här var värt pengarna eller inte. Här är vi då i Twinkle som det heter. De gör naturligtvis lite reklam här för Create Studio som jag redan har. De har också en inbyggd text-to-speech-funktion som jag antagligen aldrig kommer använda eftersom text-to-speech är högt upp på min lista över saker som driver mig till vansinne. Men vi har ljudeffekter, så vi har, om vi tittar här uppe då, music tracks, sound effects, text-to-speech och sen har vi video effects. Och det var en sån här bonusgrej som jag fick på köpet som helt enkelt då är lite så här dimma och eld och grejer som man kan smacka upp på sina videos. Men vi börjar med musik. Då ser vi att vi har, de skrev när jag köpte den att man kunde, det var över 500 spår och att de kommer lägga till 10 nya spår tror jag det var i månaden. Vänta, vi kan gå och titta på säljsidan. The specifics här, ja. Över 500 custom made tracks, 20 nya tracks varje månad till och med. Och Sound Effects Library och sen det här Visual Effects Packs då, som jag inte riktigt vet vad jag kommer att använda till. Men så det är vad vi har. Vi kan sortera dels på kategori här då, så Cinematic, Christmas, Corporate och så vidare. Sen har vi kan sortera via New, Old, Long, Short och Popular. Och sen kan jag uppenbarligen då spara favoriter så jag kan hitta dem. Och här finns det någon liten rolig så här Request Track-gubbe i underkläder ser det ut som. Men den var lite söt. Men om vi då tänker, vad är det vi vill ha? Corporate, eller hur? Vi går till Corporate. Och sen så bara lyssnar vi lite. Okej, Optimistic har vi här. Här har ni som heter Education, det låter ju relevant. Så blir ni sugna på att lära er grejer när ni hör det här. Jag kan titta på någonting annat. Logo Idents vet jag inte vad det ska föreställa, men kaos kanske? Okej, så det här är logo reveal ljud typ. Minimal kanske kan vara bra. Find me now. Okej, så det finns massa olika musik. Jag gillar att man kan sortera på lång eller short, för ibland behöver man ett längre spår. Och ibland behöver man någonting ganska kort. Inte för att jag tyckte det verkade vara så stor skillnad när vi sorterade här, men det kanske är så att standardlängden är 1 till 2 minuter helt enkelt. Vloggers finns det en kategori som heter. Den här heter like eller någonting. Ja, det är i alla fall precis som utlovat väldigt mycket ljud. Ungefär samma kvalitet som många andra ljudbibliotek skulle jag spontant säga. Om vi går tillbaka hem och så tittar vi på sound effects istället. Alerts, animals, instruments, interface, nature, other sounds, female, male, people, glitch, public places, technology, UI, transitions och transport. Sådana här button-ljud, visserligen kan man spela in de här själv väldigt lätt, men de är inte helt oanvändbara.
Utan man kan faktiskt, alltså kameraljud när man som jag gör ganska mycket film kan också vara helt okej. Musklick. Så att vissa av de här kan man absolut tänka sig att man skulle kunna ha. Stör-tv. Sensorbeep. Inte för att jag tar bort mina svordomar, men varför inte? Typewriter. Så, alltså men det här är ganska så här standardljud som, jag undrar vad other sounds är. Okej, stapler, swiping, sword, table saw, telephone dialing, tennis ball hit, tiny vicious creature, weird sound, zipper squeal och music headphone loop. Vi måste bara lyssna på det här. Okej, det där var varken realistiskt eller behagligt. Oh my gosh, varför? Det var lite trevligt. Det hade jag kunnat tänka mig att använda någonstans. Och sen om vi tittar då lite snabbt på det här med text. Ska vi se om vi kan få svenska till att börja med. Det finns svenska. Så finns det Anna och Kerstin. Jag heter Kerstin i andra namn, så vi måste naturligtvis ta Kerstin. Det finns bara 2 personer, båda är kvinnor. Hej, jag heter Linnea. Det låter väl ungefär som man skulle förvänta sig, antar jag. Undrar vad som händer om vi byter till Anna. Hej, jag heter Linnea. Snäppet bättre, men fortfarande helt gräsligt. Ja. Och sen så Video FX då. De kan man bara ladda ner, men ni ser det är väldigt mycket eld här. Dust, Rain, Ember. Ember är ju lite snyggt liksom. Om man inte... Inget av det här är ju funktionellt direkt för utbildningsvideo. Snö då kanske, men smoke, det är väl om vi gör någon slags... Vad skulle vi göra? Någon slags brandutrymningsvideo då kanske. Sen har vi de här Bokesh och grejer, de är ju alltid söta. Light leaks och så vidare. Men egentligen, alltså jag hade ju aldrig betalat för bara det här. Så, what's the verdict? Vad säger vi? Jag skulle säga så här, det här är inte ett dåligt ljudbibliotek eller musikbibliotek. Jag tror inte jag kommer begära mina pengar tillbaka. Jag tycker att det är väldigt skönt att ha musik där jag inte behöver skriva var den kommer ifrån eller hålla på med massa jobbiga attribueringar överallt. Så att det är ganska sannolikt att jag behåller den här och faktiskt använder den. Jag kommer däremot antagligen fortsätta använda andra ljudtjänster. I perioder så betalar jag faktiskt för saker som Envato Elements och så vidare. Och ibland när man har ett väldigt specifikt kundprojekt så kan man sitta och gå igenom massa sådana här sidor i jakt på det bästa riktiga ljudspåret som faktiskt behövs. Det här leder ju till en annan diskussion egentligen som är, ska vi hålla på och lägga musik och ljudeffekter i utbildningsvideo? Och utan att gå in i för mycket detalj här så skulle jag vilja säga, bara om det förstärker budskapet eller känslan du vill förmedla i videon. Stoppa inte in ljud bara för att ha ljud. Stoppa inte in musik bara för att ha musik. Utan musiken ska skapa känslor eller liksom tänk mer filmiskt. Att här, om vi lägger på den här sorgliga musiken nu så kommer det kännas så här för den som tittar. Eller det här ljudet gör att vi får en starkare reaktion. Eller det känns mer verkligt eller vad det nu kan tänkas vara för någonting. Så där ska du använda ljud. Men du ska inte använda ljud för att fylla ut tystnad. Eller för att det verkar proffsigare så eller coolare så. Det här skulle vi kunna göra en hel video om. Men vi släpper det här och sen så skulle jag jättegärna vilja veta nere i kommentarerna. Vad tycker du? Var det värt $99? Kom ihåg att det är en livstidsgaranti så jag behöver aldrig betala igen. Och jag kommer få 20 nya spår i månaden. För alltid då, antar jag. Text to speech som vanligt helt värdelöst. Men vem vet om någon verkligen vill ha det så jag åtminstone köpt det nu. Så jag behöver aldrig betala för det igen. Eller jag hoppas det i alla fall. Alright hörni, ha det bra så ses vi snart igen. Vänta, ni har väl inte glömt att prenumerera och gilla och alla de där grejerna? Gud, jag var så orolig att jag skulle glömma. Okej, då ses vi. Hej!